Man har indata, man har utdata. Indata, det kan vara på en webbbok, det kan vara CD. Det kan vara... Det går med magnetisk beläggning som man lagrar data på. Det viktiga med hårddiskarna är ju självklart hur snabbt den kan leverera sina program till datorn. Är den snabb eller den icke snabb? Och det som då det handlar om är vilken typ av buss som sitter på hårddiskarna som kommunicerar med datorn. De vanligaste är IDE, ELD och APA, eller seriell APA. Och vi sätter in hårddisk av seriell APA-typ, lite modernare. Våra andra laddar har inga skruvar för att montera hårddisken så man kan börja sätta fast den. Andra saker då kan ju vara hur snabb den är. Och ofta då på vanliga hårddiskar så pratar man om hur många varv den snurrar de här diskarna. Och det finns massa olika. Våran snurrar 7200 varv per minut. Och, det är ganska snabbt än normal standard idag. Men 4500, 3600 och 5400 är rätt vanliga diskar. En annan sak som kan påverka hur bra disken är, det är hur många fel den har i läsning. Och våran har ett fel per 10 35 på en läsning här. Och ju flera fel den har, ju ofta måste man läsa om för att få en bra del. Moderna diskar, storleken är inte helt obesamtlig heller. Man pratar om megabyte, och gigabyte och terabyte. Idag så, vi har köpt en 320 gigabytes disk. Men det är inte helt ovanligt idag att köpa en terabyte disk. Sen kan man konfigurera diskarna i olika olika. Våran då på 320 kostade 200 minuter. Här då är det. Hårddisken, 425 kronor. Det går att få tag på en terabyte för 780-790 kronor i alla. Att det är en prisfråga helt enkelt bara. Ja, nästa viktiga dator som kom till i världen, den kallas Manchester Small Scale Experiment. Och det var en Manchester University som satt ihop den. Den kom till Black Door ungefär juni 48. Manchester Baby är egentligen den första binära programmerbara datorn som kom. Och ENIAC då som många hänvisar till var inte det, utan Manchester Baby var före. Vi pratade lite grann om diskett. Jag har lite gamla floppy disk och en gammal standard. Idag så innehåller en floppy disk så lite data så det är nästan intressant att ha. Så det är nästan nödvändigt med modern data har i stort sett med floppy disker. De som sitter här då, det är den första kommersiellt lanserade disken från 1971 som var 8 tum. Det var IBM som byggde den. Och sen är det en 5,25 tums diskettstation och det var den som följde med den första PC:n. Och sen så är det den som är den andra standarden idag. Tack. Som är i princip ute ur världen. Så att disketter på moderna datorer kan fortsätta. Det som Bosse håller på att montera nu, det är en CD och DVD-läsare och drönare. Compact Disc står CD, lanserades 1979. Det var ett antal företag i världen som stod ihop sig och bildade en standard. Det finns en mängd olika förkortningar här också. Hur de kan brännas och inte brännas, och DVD som är flerlagrad som man har flera minnen på. VCD är en CD med video och bild-VCD. Något som kommer just nu, det kallas Blu-ray eller VD. Och det är något som är mer lagringsbart än DVD.
mängder olika företag som gått ihop den här också. Nu visar det sig att de har velat ta en filmindustri med en massa skydd i den här. Så att det finns bara ett operativsystem idag som stöder det. Och det beror på att de skydden blir av management rights som finns i Broder inte stöds av andra operativsystem. Det är en digitalt som gör att du inte kan göra vad du vill med din data. Men Blu-ray är ungefär 8-10 gånger så stor som en vanlig. Det finns varianter nu som har ändå upp till 50 gigabyte på en så han gör det större kanalen med 400 gigabyte. Så skulle man kunna ha en jätterik filmsamling på bara en skiva. Det här kommer, det är inte riktigt inne än. Vi har valt att inte köpa Blu-ray till våran. Det finns inte rätt där. Det finns att vad kostar en Blu-ray-spelare? Från 1300 ungefär kan man köpa en vettig Blu-ray-spelare. Men då är man bunden till att ha i sitt operativsystem som man använder som Blu-ray-spelare. Än så länge så är det bara Microsoft som stödjer det. Det jag gör nu är att stripa alla kablar så att de kommer bort ifrån fläkt och värme så att de inte ligger över fläkten. Det här inne värmen alstras och den vill ju ut så mycket som möjligt. Så man försöker skapa lite fritt här. Smil som är sittemaskinen i Lund. 55-56 är den klar och de använder sedan det fram till 1970. Väsk blev väldigt bra genomslag på. Den där Facit stora datasatsning som sen lades ner på grund av att Facit satsade på skrivmaskinen istället för datorer. Men de var ett av världsledande. Bugg pratas det om ibland. Det är ju fel någonstans i datorer. Och det är många som man tvistar en hel del om var det här bugg kommer ifrån. Men 1945 så hittade man en mal, det är en dator, och den dokumenterades på den här sidan och det är själva malen som sitter upptejpad där. Och det var alltså när kryp in i datorerna så blev det fel. Och det har blivit en annan beskrivning då av sina datorer. Och idag så använder man ordet fortfarande. 1948 var det någonting som hette transistorn. Den var ganska riktig för datorerna skulle bli mindre. Men första var det hela rum och stora grejer. PX0 var den första transistorbaserade datorn. Den byggdes på MRT och det blev också de första kommersiella datorerna på marknaden som kom från den här bygget. PDP-1 var en datorfirma som hette Rätt IBM. Gjorde någonting som hette 7090, där PDB1. PDB1 kan man säga att det var första där man hade grafiskt spel på. Kan du få se på PDB1, där fanns första grafikspelet. IBM 7090 var större, bättre och mycket dyrare. Robert Noyce, han uppfann integrerad kretsen. Men integrerad krets är när man har många komponenter av typ transistorer och sätter på ett. Dieselplatta. Det här jätteviktiga uppfinningen kom 1958, men på 80-talet så började man faktiskt få datorer när man fick ner hela processorer av inte en enda krets. Skulle antalet transistorer fördubblas. Nu var det 24 månader var det han egentligen sa, fast 18, där kristna lärde ju vad han egentligen sa. Men ungefär varannan månad. Den här bilden visar faktiskt utvecklingen av Intels processorer.